det gäller ju att pumpa liksom. Någon som har hyvlat den nya Mörabon med en byst? Ja, man. Mandelkrups. Massa jävla choklad. Det finns väl hur många som helst om det smakar inte. Jag bara... skjuter och äter av det. Det är för många. Crispy mandel. Jag tror att det är hälften av dem här. Jag pumpar lite. Det är nog smakar. Jag har det. Döda! Det är dags för någon stark unge att dö, tycker jag. Ja. Bran kommer dö, Snow kommer dö. Fan, du, och Arya. Du vet ju allt. Jon Snow är inte så jobbig, men de andra tre är helt meningslösa. Jag ser det. De är bara en jävla hon. Dansa är helt meningslös att ha med. Arya är ju... Det är hon som inte kommer från. Arya är beast, hon... Ja, hon kan vara kvar, men de andra två är så jävla dåligt skrivna. Men hon måste ju veta vad som händer. Han måste ju ha koll lite bara. Men han är ju... Ja. Han är ju inte stark med längre, han är inte jävla beast. Han är ju död. Jag vill bara se han rulla ut på någon jävla fält och stå och dra av den och löpa dem. Jag vill se någon rulla ut hans hus och den är ett skup. Han bara följde mig till det mål. Bara, oj, och jag glömmer sig lite av sig när jag såg honom där. Det är konstigt att de gjorde han så tråkig. Kunde inte veta när han var barn att han skulle bli så jävla ful. Jag har inte med det att göra, men det är ju tråkigt. Och Kass. Kass. Blev det påhivet. Rob fick pil i börset. Mm. Nu fick Rob en pil i börset. Det är spår ju. Caitlyn går ut bort mig. Hon är död. Jag låter bara skälla av halsen på... Alltså... Agge, den jobbar. Not again. Snurring. Sitter här
On. Vad kul det var ju. Dickon. Dickon han var jävlar. Rom. Vad var det Rickon? Dickon. De lär ju bli kidnappen. Ja. Kidnappen. Kolla inte på gaffan så jag vill. Vad fan väntar du på? Det kan inte ha bra. Jo, måste hyras för man kan. Varför var det... Jag kommer inte ihåg varför de dödade alla Starks där. Varför att han inte gick tillbott? För att Robin inte ville gifta sig med honom. Ja, för att Robin inte ville. Ja. Han gifte sig med slöjan eller så. Vad fan är Jonte? Vad hyr? Jo. Vi skulle ju köpa Path of Exile, men han är ju inte här. Jobbar ju sen. Jo. Var han egentligen på Liseberg eller? Jo. Vi står på nätet, så att svänga. Var Jonte på Liseberg? Ja. I förrgår. Igår kanske. Var inte igår? Det är du visst, min friend.